klackat av Elmar Bjarnason. Jant Olsson. Och där har ni 1-0 för IFK Göteborg. Jonas Lindberg. Och den här gången är det 1-1. Gais kvitterar till 1-1 i derbyt på Gamla Ullevi. Och Björn Andersson är det som är målskytt. Och hela kortsidan bakom Dimi Jankilovski exploderar. Och så kommer insticket mot Hussein och där har ni möjligheten.